good. You might not be safe. Jag svarar dansen som vi håller den i mening. Så varför ska ni be alla mig som någon mening? Det är bättre dagar i vår destination. För när vi sattar på jord, så nu blir alla kilo. Ingen kommer tänk alla kaffe. Smutsen kommer fram, ingen kan fetta mig. Ingen kommer tänk alla kaffe. Vågorna blir öde, men vi går. Okej. Okay. Så, låt mig presentera nu vad det hela började alltså. Min pappa är född och uppväxt här i Jönköping. Han var precis som jag rödhårig. Så hela historien började med honom. Låt mig berätta om hur det hela började just nu. Ribbit bomba, bryt ner den här låten. Pappa. Pappa kallades för ett brinnande högljus. Jag är likadan med ett vandrande rödljus. Sen av ett stormar, men jag blir inte sjösjuk. Fötterna på jorden så jag håller mig ödmjuk. Men ändå sjukdalen av de enda som inte blir utvalda. Politikerna ser mig jobba där på ny stan. För jag bryter inte ut profit på budskapet. Budskap är grundläggande. Det är tid av censur och upptättade. Ingen underhållare som håller ner dig. Nej, kallar du så kommer jag till undsätta rätt mig. Överbord. Att listerna somriga i sina ord. Överbord. Kastar dem. Okej, så nu när jag har presenterat mig själv, är ni beredda på att göra detsamma? Är ni beredda på att sjunga med mig nu, Bryman? Okej, så låt mig visa hur det hela går till just nu. Och låt mig höra om ni är med mig sen alltså. Alla ni som sitter där ute också, hjälp mig, låt mig höra er nu alltså. Det går så här. 1, 2. En gång till, lista.